Ja. Jessica, eller Cleo. Jag kan verkligen... Alla vet att de här berättelserna, det är en synonym till alla de här känslorna som man kan känna. Och det är så jag kom på en grej som man oftast, man brukar ju alltid vara böcker som har kommit och sen gör man en film på det. Det skulle vara kul att prova att göra tvärtom, så att jag skulle skriva en bok baserad på Titanic-filmen med Leonardo DiCaprio. Kom jag på. Och i den filmen då baka in allt som finns i Iliaden med alla övergivna och tappa tilliten. Du hade kunnat försöka med Avatar. Det är en bra. Vad handlar Avatar om? Avatar det är typ liknande. Jag visste ju att vi skulle ha god och ond. Good and the bad. Är vi här? De goda vill ha tag på mineraler till såg ju folk som hittar ifrån. Få föda sitt eget folk. De andra vill ha kvar sin egen planet. Och det är med den här känslan av att de vinner med sammanhållning och lite sånt. Överutvecklade personerna som faktiskt har teknologi och som... Det är lite för skumt, Finger flight carriers och massa sånt. Men, Nej, men vad jag menar också var att man tar själva kulisserna till, man tar själva situationen Titanic the ship och sen i den båten så bara i någon så här rederiet, du vet. Alltså, man tar så här Titanic fast lite rederiet känsla och inne i den här båten så är det folk som liksom känner sig svikna. Det har en författare som ligger på en säng och yrar om att han ska sluta skriva en bok. Hans familj har som hotar att överge honom och allt det här händer inne i den här Titanic-resan då. Då får du så här, jag tror det hade lyckats för att just katastrofberättelser när man är instängd. Det är... Jo, alltså då tar du ju dels instängd och... Det är väl en sån känsla att man faktiskt är instängd i ett litet utrymme. Du hade, nu antagligen inte blivit så jävligt populärt i och med att Estonia är en väldigt stark berättelse. Och det faktiskt har hänt inom vår livsstil. Alltså, lustigt nog så brukar de här just motiv, eller av en händelse brukar just det här Estonia som ett motiv, tsunamin som en händelse ploppa upp i hjärnan när man sitter och skriver någonting väldigt... I en tid av katastrofer och olyckor så blir de här 9-11 eller de här liksom katastrofmotivet och vår tids liksom besatthet av faktiskt det. Beroende på hur man skriver det så kan det antingen bli en hel flopp och alla kommer bli jättearga på en, eller så blir det att man faktiskt beskriver det på ett sånt sätt så att folk förstår vad som... Nej, men det är som att säga, jag tänkte i min film till exempel skulle bli en så här global resa. Och då kan ju folk säga, varför ska man gå och springa filmer i misära och liksom tragiska saker som man med Afrika gör. Men man kanske till exempel att det kanske finns någon som brevväxlar med någon i Afrika. Och då blir det så här, jag såg en tidningsartikel nu, det stod att en kille var, han bor i sopor liksom. Och vi så här, bara hakar upp oss på om vi kan köpa 3 eller 4, alltså vår ekonomi, och vi tänker på våra små problem här. Precis, men det är väldigt mycket research man måste... Ja, det är research såklart. Research för att man ska kunna skriva en så bra bok som möjligt. Asperionen är ju... Och man vill ju liksom vara förankrad i världen och liksom på något sätt såhär. Och då kan jag känna såhär att jag behöver liksom öppna... Jag behöver... Ibland tänker jag så här, det finns ju tillräckligt mycket att fokusera på här i Sverige. Men för mig har alltid liksom världen varit som en slags... En plats att knyta trådar och... Tänk dig sen, man som barn ibland så sitter man ju och brevväxlar och bara, jag har min brevväxvän i Afrika. Och jag gillar idén att man liksom knyter ihop världen. Och då tänker jag så här att då kan man ju visa så här att i Afrika till exempel finns det väldigt många som liksom gillar kultur och har ett så här extra upphöjd bild av kultur. Och för att de liksom, för att det blir så maffigt för dem i deras, då tänker jag så här liksom att jag vet det är folk som har varit just i Afrika och filmat, och Werner Herzog, en tysk regissör som också gjorde den här filmen, som blev uppäten av en grizzlybjörn. Också.
Ja, du menar Hamstedelen, vad fan den heter. Med, med han som spelade i Lammen Tystna. Ja, men han, nej. Nej, han var inte med den, faktiskt. Han var inte med den? Nej. Men däremot så... För att, där är det just att... jag tror den heter Anton. Och då är det att Anthony Hopkins ser en miljardär som helt plötsligt från all frihet han faktiskt haft. Han har varit ihop med en supermodell. Att han blir fångad i den här Ingemans land. Han kommer inte därifrån. Och sen de ska ta sig därifrån för att ingen vet att de där rad under döden alls. Och de försöker ta sig därifrån för att de har helt plötsligt... nej, så här var det. De var på väg därifrån till ett möte.